dyker upp figurer under julen som ni alla säkert känner till. Lucia, Staffan, Rudolf, han med mulen och Kalle Anka, om man så vill. Men det finns en som sällan brukar nämnas, en bortglömd ändå viktig karaktär. För varje år som klapparna ska lämnas så finns han alltid där. Har ni hört om Krampus, jultomtens gamle vän? Om någon unge under året varit snygg, så då kommer Krampus hem på julaftonen och stoppar ungjäveln i säcken på sin rygg. Han tar alla dumma barnen till sin håla, där hörs de vråla högt ut av skräck. För att vara dum och elak har sitt pris, lär de sina Krampus stora ris, viner över skuld och rygg och häck. Har ni hört om Krampus, jultomtens högra hand? De kör den gamla good cop bad cop strategin, och det faller på Krampus att dra från land till land och lära alla världens unga disciplin. Krampus har två stora horn i pannan och bockfötter där benen hans tar slut. Är mörk och hårig enligt vissa kan han ha en lång tunga som sticker ut. Men än i Sverige har han inget fäste, här får alla barnen härja fritt. Nej, där han har sitt ursprung och sitt näste, det är i Österreich. No shit. Där tror man på Krampus, jultomtens go to guy. Om någon skitunge har plågat mor och farn, tomten hämtar Krampus, så det är inget blaj. När tomten frågar, finns här några snälla barn? Om barnet är så styggt så det förskräcker, det inte räcker med vanligt ris, det barnet har då Krampus utan tjafs och slukar hela ungen i ett nafs. Och sen är det för sent och ringa bris. Haha, men man kan ringa till Krampus, jultomtens närmaste man, om man på rackartyg och bråk vill ha ett slut. Men då kommer Krampus, sen får de se på fan. Ja, han lär alla världens ungar veta hut. Så nästa jul när ungen börjar kivas, beter sig som ett elakt litet troll, och det bortskämt i paketen börjar rivas i jakt på PlayStation spelkonsol. Då när hen istället får en iPad och vrålar högt på julskum sockerstinn, den här vill jag inte ha, fuck you and die dad. Och du tänker ung jävel försvinn. Men då kommer Krampus, jultomtens mörka jag, och med aga laga det som var defekt. Det är upp till Krampus med hjälp av morgonslag att på så vis lära satungen respekt. Och föräldrapar som ägnar sig åt curling likt Jussi Björling kan dra till havs, för Krampus har sin pedagogik, våld och straff det är hans taktik. Han vill inte ha någon Montessori tjafs. Så hota med Krampus, jultomtens bad bad cop, om ni på alla de små barnen vill få pli. Men på grund av Krampus, när de sen växer upp, måste alla världens barn få terapi. Så kalla på Krampus, jultomten cyanid, mot en uppfostran som alltjämt kallas fri. För bara Krampus ger vuxna julefrid och får världens barn att gå i terapi. Nu har ni hört om Krampus.